Regeringen vill trappa upp utvisningarna av människor som nekas asyl. Bland annat så kommer man att utöka antalet platser på så kallade flyktingförvar där människor kan låsas in innan de skickas ut ur landet. Regeringen räknar med att antalet asylärenden kommer att fördubblas under året och att fler människor som inte har asylskäl kommer att utvisas.